Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Hoppas allting är fett bra med er, hoppas ni haft en bra helg och allting gick bra i Weekend League. Själv så har jag faktiskt flyttat, det är därför det ekar lite i mitt rum fortfarande. Men grejen är att jag har inte fått internet i min nya lägenhet, så därför kan jag inte spela in några videos där. Så jag så kvar min setup här fortfarande, det är därför det ekar, ni ser det helt tomt i bakgrunden. Så jag ber om ursäkt över ljudet om det kanske inte är på topp den här videon. Men som sagt, La Liga Timosisen alltså ute i Pax nu. Jag har inte spelat Weekend League i helgen med tanke på att jag har flyttat, jag har inte haft tid att göra det. Så det kommer inte komma några Weekend League rewards från min egen sida. Kanske kan lösa sig och öppna någon annans rewards istället, så att vi kan få lite schyssta packs på torsdag ändå. Men som sagt, dagens Instagram följer ingen mindre än Samuel Söderlund. Tack så mycket för din Instagram follow. Vill du ha chansen att bli dagens Instagram följer, gå in på länken i beskrivningen och följ mig där. Glöm såklart inte att prenumerera och lämna en like på den här videon om ni tycker om den. Det kommer lite nya schyssta SPCs faktiskt under tiden som jag inte har spelat. Och det är alltså Klädd för seger, inte så jättenär såklart med lite kit. Men det kommer UEFA nyckelmatcher, då får man alltså ett 100 kopack om man lämnar in de här SPCsen. Och det är tanken att vi ska göra det i dagens video. Sen finns det såklart vanliga nyckelmatcher. Vi har också Inaki Williams som fick ett Timotisen-kort baserat på hans 2 mål mot Sevilla. Vet inte riktigt vad det är faktiskt. Sen har vi också Diego Godin som har fått en SPC. Ser faktiskt ganska bra ut. Tror han är ganska dyr med tanke på hans höga rating dock. Sergio Ramos baserat på hans kvittering i UCL-finalen 2014. 95 ratat kort. Han fick ju ingen Timotisen om jag inte minns helt fel. Så det där kan vara ett nice kort i så fall. Dock så har vi hans Team of the Year som är bättre än det där kortet. Men i alla fall, vi får alltså ett 100 kopack av det här UEFA nyckelmatcher. Det är 7 stycken olika SPCs. Jag har gjort dem i bakgrunden, så vi ska ta och kika igenom dem, ta och lämna in dem, se vad man behöver för krav och vad man får för packs av just de SPCsen. Den första SPCen är alltså AS Roma mot FC Porto. Då behöver man alltså minst 2 stycken Roma eller Porto-spelare. De Roma-spelarna jag valde att använda mig av var Perotti. Och jag har alltså hans Champions League-kort som man också behöver använda. Där man behöver minst en sällsynt Champions League-kort. Och det får alltså vara Perotti i det här fallet. Minst 2 stycken olika klubbar. Man behöver totalbetyg på 75. En lagkemi på 85. Ganska billig SPC faktiskt. Inte så jättedyr. Jag tror alla de här spelarna... Jag hade nog alla de här spelarna i klubben. Så det var inga spelare jag behövde köpa. Vilket alltid är skönt. Det är typ ett helt Serie A-lag faktiskt. Bara Caleri där uppe på toppen. Hade ingen annan Serie A-anfallare. Så där fick Duge gott och väl 2 silver. Det är ingen garanti liksom på bara guldspelare. Så här kan man använda sig av silverspelare också. Vi tar och skickar in den här första SPC:n. Då får vi alltså Prima Electrum spelarpaket. Första av 7 SPC avklarad. Andra SPC:n i det här 100 kopack SPC:n är alltså PSG Manchester United. Här behöver vi alltså minst en PSG-spelare. Minst en United-spelare. Minst en Champions League-spelare såklart. Och det är i det här fallet Victor Lindelöf. Man får max ha 5 spelare från samma land. Man behöver en spelarkvalitet på exakt guld i den här SPC:n. Och en lagkemi på 80. Ingen rating här heller, utan det är bara ett krav på att det ska vara exakt guld. Det är kemin som är det svåra i det här fallet. Men det går nästan att köra på ett helt Premier League-lag. Och sen Mounier i målet. Det löser den här SPC:n ganska enkelt. Här får vi alltså en League One spelarpaket premium. Vi tar och skickar in den här SPC:n också. Inte så superduper dyr. Egentligen bara en massa Premier League-spelare som är rare. Och de flesta av de här tradable faktiskt, så vi tar och skickar in den SPC:n. 2 av 7 avklarade, och det är nice att få ett 100k pack. Men har man inte sett mycket untradable, så vet det 17 om den här är så värd att göra egentligen. Tredje SPC:n är alltså Real Madrid mot Ajax. Då får man ett La Liga spelarpaket premium. I den här behöver man alltså minst 2 Real Madrid eller Ajax-spelare. Man behöver minst 4 La Liga Santander eller Eredivisie-spelare. Minst en sällsynt Champions League-spelare och minst 3 nationaliteter. Här behöver man alltså totalbetyg på 80 och en lagkemi på 85. Den här tog mig faktiskt lite tid att få ihop, för jag var tvungen att få en sällsynt Champions League-kort. Men det löser sig alltså med Rafael Guerrero som faktiskt får den sällsynta CL-spelaren. Ajax-spelaren är ingen mindre än Labiad som jag köpte för 2-3. Det var den enda spelaren jag behövde köpa till det här laget. Annars så har vi Real Madrid-spelaren på höger ytterpositionen, och det är alltså Lucas Vázquez som är untradable. Det är därför jag väljer att skicka in honom. Adoris, samma sak där, untradable. Så de 83-ratade, men jag skickar in de här ändå. Jag orkar inte bry mig helt enkelt om untradable. Jag kommer säkert hinna packa dem några gånger till innan det här spelet är slut. Kemin är ganska enkel att lösa. Det är många gröna länkar till de spanska spelarna med varandra. Så vi tar och skickar in den där. Då får vi alltså ett La Liga spelarpaket premium. Och vi har alltså 3 av 7 avklarade.
Det slutade med att jag kom på att jag hade skickat in några spelare redan i några SPC, så jag var tvungen att köpa några spelare. Jag var tvungen att köpa DeSanto, Utt och Gaze istället. Så till slut så var den här SPC:n ganska dyr i alla fall. Men man behöver i alla fall minst en Juventus-spelare, i det här fallet Bernardeschi. Ajax-spelaren är Tagliafico på vänsterbacken. En sällsynt Champions League-spelare, vilket är Chiriches. Ett totalbetyg på 80, en lagkemi på 80 också. Det löser vi ganska enkelt. Vi har alltså 80 betyg och 83 i kemi, så här ser laget som jag byter in. Serie A-spelarpaket premium får vi av det. Vi tar och skickar in den. Vi har alltså 4 av 7 avklarade, det betyder att vi har 3 stycken kvar. Samma sak här, så var jag tvungen att gå in och köpa lite mer spelare. Det var liksom bara några discard-spelare, det var Smalling och Delofeu som jag saknade. I det här laget behöver man alltså byta in minst 2 Tottenham eller Ajax-spelare. Alltså 4 stycken från England eller Nederländerna. Vi behöver alltså byta in minst en sällsynt Champions League-spelare, vilket... Och våran Champions League-spelare var så alltså Piatov ifrån Shakhtar Donetsk. Man får max 4 spelare från en och samma klubb. Lagkvalitet på exakt guld och en lagkemi på 85. Här får vi ett sällsynt Electrum-spelarpaket. Vi tar och skickar in den här också. Ganska enkel SPC faktiskt. Så 2 stycken kvar, bara Liverpool mot Barcelona som är kvar. Och den här truppen har vi i alla fall helt och hållet. Riktigt skönt. Här behöver man alltså byta in minst en Liverpool-spelare. Och det får alltså bli Shaqiri som vi byter in. Det är också det sällsynta Champions League-kortet man behöver byta in. Som FC Barcelona-spelare så väljer vi alltså Murillo. Och här behöver man alltså minst 4 stycken ligor dessutom. Ett totalbetyg på 80. En lagkemi på 80 här med. Vi löser det ganska enkelt faktiskt. Betyget landar på 80 och kemin på 86. Kanske lite ovärt att byta in den här Neto i målet. Men i alla fall skitsamma. Jag orkade inte köpa någon spelare. Han är 84-rated. Men vi tar och byter in honom ändå, med tanke på att jag inte kommer använda mig av honom. Kommer säkert få tillbaka honom också i någon pack-opening. Jag tror till och med jag har lite av honom på min trade-list. I den här får vi faktiskt ett megapaket, vilket är nice. Det är ganska enkel SPC att klara faktiskt. Shaqiri tror jag ändå är untradeable faktiskt. Nej, han var inte untradeable, men jag tror inte han kostar många. Han kostar liksom mellan 7-12k för att han verkar vara extinkt. Men i alla fall, vi tar och lämnar in den här SPC:n ganska enkelt. Som sagt, megapaket får jag av det. Otroligt, otroligt värt. Och vi har bara en av SPC:n kvar just nu. Riktigt fint. Och den sista är alltså Tottenham mot Liverpool. Och här har vi alltså sista SPC:n för att lämna in för att få ett litet 100k-pack. Och det är alltså Tottenham, Liverpool. Man behöver minst 6 stycken Premier League-spelare. Minst 2 spelare från Tottenham eller Liverpool. Och man behöver alltså minst en Champions League-spelare, vilket i det här fallet blir Carlos Soler ifrån Valencia. Man får max ha 3 spelare från samma land. En kvalitet på exakt guld och 90 i kemi. Som ni ser så löser vi kemin ganska enkelt. Samma sak här, bara ett fullt Premier League-lag med en spelare off Campbell. Och han får faktiskt lite mer kemi med tanke på att han länkar upp med Delofeu. Det tänkte jag inte ens på när jag gjorde. Och Tottenham och Liverpool-spelarna är alltså Danny Rose, vi har Llorente och sen har vi Rose. Nu vart det en för mycket för sig. Det är skitsamma, det spelar ingen roll i alla fall. De kostade typ ingenting. När vi skickar in den här SPC:n får vi alltså ett prima Premier League-spelarpaket. Vi tar och skickar in det och så får vi vårt 100k-pack också. Vi har ju klarat av UEFA nyckelmatcher, mycket, mycket fint. Så det var alltså 8 stycken paket från den här SPC. Jag tror den här kostade runt 100k om man köper allting. Men vi tar och börjar med alltså League One spelarpaket premium. Men frågan är om vi ska spara de där paxen. Nej, skitsamma, vi kör allting på direkten. Det som är mest intressant är ju faktiskt La Liga spelarpaketet. Med tanke på att det är det enda Timot Season tillsammans med Super League som är ute. Men vi tar och kör League One spelarpaket premium. Vi kan ju fortfarande få några fina spelare från det här. Det finns många walkouts ifrån League One. Det verkar dock inte vara någon nu. Det är en border i alla fall. Kan det vara någon fin border? Holland, CM, det är en Strottman ändå, 83 rated, får ändå klassas som helt okej. Hoppas inte han är duplicate bara. Nej, det var han faktiskt inte. Vi får Strottman, Golovin, Dante. Vi får Gradell också, han som var i Bournemouth och bara försvann därifrån. Ingenting bra i det första paketet. Vi har Serie A spelarpaket premium som vi tar och kör sen. Kan vi få en walkout ifrån Serie A? Kom igen då. Det är det inte alls, men är det en border? Det var det inte heller faktiskt. Det är riktigt, riktigt dåligt. Vänsterytter är det De Paul. 77 rated. Det där är riktigt dåligt. Det var 3. Ah, det här var riktigt klappkast alltså. De Paul, Deron, Petagna. Ajajaj, Mirante. 80 rated. Vi tar och skickar allting till klubben bara. Jag behöver spela den nu, för nu är det ensam min klubb ordentligt. Nu har vi alltså 100k-packet. Vi har ett megapaket. Vi har ett prima Electrum-spelarpaket. Vi har sällsynt Electrum-spelarpaket också. Vi tar och köper prima Electrum-spelarpaket. Sen kör vi sällsynta Electrum-spelarpaketet. Ingen walkout i det här packet heller. Kan vi få en border? Nej, det var det inte. CDM ifrån Brasilien. Sosa, 79 rated. Ajajaj. Lämna en kommentar om ni har packat någon schysst spelare ifrån La Liga Team of the Season. Och här får... Oh my god. Så ger ni mig Da Costa typ precis efter han har gått ut Bundesliga. Ja, det är inte precis, men det är irriterande att få spelare som var Team of the Season för några dagar sedan i pack direkt efter när de inte är det längre.
Annars får vi Carl Deman igen. Sosa är duplicate. Frågan om vi kan ta och skicka honom när han var en tradable. Skitsamma, vi discardar honom bara. 79 rated, spelar ingen roll. 5 stycken paket kvar. Sällsynt Electrum spelarpaket har vi att köra nu på direkten. Alla är sällsynta i det här packet faktiskt. Det här kan vara någonting fint. Det är ingen walkout i det här packet, men det verkar vara en border i alla fall. Kan det vara en 84 eller 85 rated? Det är Italien, mittback, Juventus. Oh, det är ju 85 rated. Nej, 84. Jag trodde Barzagli var 85. 4 stycken paket kvar. Vi har alltså ett sällsynt spelare. Jumbo, megapaket, La Liga spelarpaket, premium. Och så har vi prima Premier League spelarpaket. Vi tar faktiskt och köper Premier League paket. Det är alltså 6 stycken sällsynta Premier League spelare. Kan vi få någonting bra? Ingen walkout i det här heller. Det är en border. Vad kan det vara för fint? Kom igen då, en bra nation, Portugal, högerytter, Bernardo Silva ändå. Jag tror dock att jag har Bernardo Silva redan som untradeable. Kan det vara någonting mer fint i det här packet? Oh, det är en Sanchez också. Det här är fasen inte helt pjåkigt. Sanchez 84 rated. Så kommer jag faktiskt på att det här är ju tradable. Vi får tillbaka lite Premier League-spelare i alla fall, fint. Sanchez 84 rated, passar väldigt, väldigt bra in i SBC. Så vi ska se om jag hade en untradeable. Ja, det hade jag. Vi tar och skickar den där till transferlistan faktiskt. Jag kommer nog behöva använda mig 84 rated spelare senare. Sanchez, Seri 82 rated och 84 rated får ändå klassas som helt okej från ett sånt där paket. Då har vi typ de mest intressanta paketen kvar. Vi har ett La Liga spelpaket premium och det är ju faktiskt mest intressant just av den anledningen att La Liga Team of Season är ute. Kan vi få en walkout ifrån det här paket? Kom igen då, EA! Det är en walkout! Vad? Kan vi få en blå i det här paket? Nej, det är ett vanligt kort. Vad tråkigt! Kan vi inte bara få... Åh, det... Nej, jag trodde det var Suarez, men jag kom på att han är ju faktiskt Team of Season. Det är en Godin ändå. Det är en 90-rated Diego Godin. Alltså det är fortfarande bra ifrån det här packet. Vi gjorde ju typ nästan halva pengarna tillbaka minst ifrån den här SBC nu. Det kan fortfarande vara en Team of the Season i det packet. Men jag hade ju nästan förväntat mig en Team of the Season ifrån det här packet när vi väl får en walkout ifrån La Liga. Det är ingen Team of the Season, men jag tror att Godin går för ganska mycket. Det här är faktiskt ganska bra, typ 50k eller något sånt där. 45-50k för Godin, vilket är otroligt fint. Annars, inget jätteroligt i det här packet. Men jag var helt säker på att vi skulle få en Team of the Season. Jag var tvungen att tänka mitt huvud ens vad det fanns för spelare som är walkout som inte är Team of the Season ifrån La Liga. Ah, det är segt, men det är fortfarande ett bra pack liksom. 90 rated Godin får vi ändå tacka för. Vi tar och skickar honom till klubben. Jag kommer förmodligen byta in honom i en SPC eller sälja honom. Vi har 2 paket kvar. Vi har alltså megapacket och ett 100k-pack. Vi tar och kör megapaketet. 18 sällsynta kort. Kan vi få en back-to-back walkout? Hade varit sinnes. Det får vi inte. Aj. Det är inte ens en border. Vad är det som händer? Vad är det ens för nation? Det är jättelångsamt paket. Argentina. Kom. Är det Banega? Nej, det är Vasquez. Vasquez 82 rated. Aj. Ett megapack. Den är mörk. Gaia de Frel i Nacho. Massa kontrakt som jag inte behöver. Det tar vi och säljer. Ska vi se om det är någonting ur dubbletterna? Det är inte heller. Ett interkit, Jonathan Vieira, Bolasi. Okej, sista packet. Alltså ett 100k-pack. Det vi har väntat på länge. Det vi gjorde den här SPC:n för. Vi har ändå fått lite decent payout. Fått tillbaka lite coins från den här SPC:n. Dock så kostar den inte mig jättemycket med tanke på att jag hade mest untradeable-spelare. Men 100k-pack. La Liga Team of Season ute. Super League Team of Season ute. Vi har fortfarande ikoner i pack. Kom igen då, EA. Kan vi få en walkout i det 100k-packet? Jag har inte haft tur med 100k-pack sen. Och den turen fortsätter här också. Alltså, what? Ingen walkout. Jag får aldrig walkout ifrån 100k-pax längre. Och det här är Brasilien. Mittback är en... Oh my god, David Luiz 83. Ja, det var ju värt att man satt här i 35 minuter och spelade in för att man ska få en liten David Luiz i 100k-packet. Jajamän. Tyson inte ens med. Var det en 83 rated i det där 100k-packet? Aj. Alltså jag vet inte vad det är, men det känns inte som att man får något bra i 100k-paxen längre. Det känns som, alltså jag har aldrig tur i mina 100k-pax nu för tiden. Det är intressant när att Liga spela paket premium är bättre än vad alla de här paxen har varit. Förhoppningsvis så kommer det garantera Liga Team of Season de nästkommande dagarna. Jag vill verkligen ha en Liga Team of Season. Det finns några sjuka spelare i det här laget faktiskt. Till exempel Ousmane Dembele, Griezmann. Alltså det finns ju Ben Yedder också, han ser helt sjuk i huvudet ut. Men det var så allt för dagens video. Vi gjorde klart den här UEFA-nyckelmatcher. Fick inte så jättebra payout som jag hade hoppats på. Hade hoppats på någon mer bra spelare faktiskt. Men det som det är FIFA, ni vet ju själva hur det ligger till. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Ha en fortsatt trevlig dag, så ses vi i nästa video. Ha det gott.